The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Crackpack! Oh yeah, jag ser dig där nere. Mm. Ska vi göra någonting åt det där? Det tycker jag vi gör. Det har vi en till. Bam, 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 bam. Du är död. Och bam, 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 bam. Du är död. Där är du död. Idag ska vi fortsätta lite här på det här området. Och jag tänkte lite... Vad var det där? Ja, det är blommor med en spindel uppe. Bam, död. Den här frågan är om vi ska plocka bort den redan nu. Eller om vi ska ändra den. För jag tänkte så här. Vi ska ha en stor fabrik här. Ja, ungefär. Den kommer gå härifrån. Ungefär. Ner hit ungefär. Bam. Och sen kommer den gå bort hit. Ungefär. Och sen kommer den gå... Eller ska den gå hit bort? För den kanske kommer bara gå upp ett par block här. Och sen... Fasen ska vi ha att... Hallå, Creeper. Upp med pekaren, Nicke. Upp med... Åh, ner där. Död. Så. Ska vi se vad vi behöver göra då? Då gör vi så här att vi går ner. Upp. Home sweet home. To the FPS lag machine. Oh, vet ni vad vi behöver göra? Vi behöver åka till mobfarmen och kolla om vi har för mycket huvuden och sånt. Vad har vi här? Hur mycket har vi den? 767. Den här är alldeles full. Hur ser det ut här i? Inte alls. Så då gör vi så här. Den tar vi så. Hoppa home sweet home. Lägger denna i vårt MS-system. Och jag tror att jag ska ha... Jädrar, de skler på ryggen. Jag tror jag ska ha en sån där jag kan bara ställa den så åker allting in. Frågan är bara var jag har den. Är den här? Nej. Vad har jag gjort av den då? Där har vi den. Annars är det bara att skapa en sån. Det är bara att skapa en sån. Vi kör en... import. Import här. Inte import. Import som i Mattin. Så vi tar en sådan. Mer behöver vi inte ha. Jag tror för övrigt vi har ganska överfullt med på den. Jag tror vi har 32 kanaler på den här just nu. För den här går ju under här. Bort här. Som vi ser 10 av. Där har vi 10 av sådana. Frågan är hur ser det ut här då? Om vi har så. Aj. Vad är det den för någonting? Vad går den till? Vad heter den? Pipeline. Har vi en... Där har vi import bus. Det var ingen accelerator. Oj, förlåt. Fasen, vad hände här? den ska in där. Går den upp där då? Ja, det gör den. Den går upp till den. Och den har ström. Sen har vi den. Inte den. Dörren öppnas. Dörren. Fy fasen vad dörpigt det där blev. Den ska vi ha. Där. Och sen ska vi ha den. Där. Så. Och nu funkar den. Då ska vi se. Accelerator card. 1, 2, 3, 4. Så. Så då borde vi kunna sätta dem där på den här input-bussen här. Boop, boop, boop. Så. Så då kan vi skicka in grejer till den pipeline. Vad har vi här? Där har vi 21 av 32. 21 av 32. Så. Och sen har vi någon här borta med va. Så vi hackar på kanten så. Vad har vi här? 10 av 32. 11 av 32. Det vi har ju kanske. Vi kanske har klarat oss. Den här saken verkar funka ibland när den vill. Och lite som den vill. Just det. Den här ska vi göra idag ju också. Det här ska vi göra. Men här tror jag att vi kan göra så här. Att vi tar den, sätter där på. Tar kistan, sätter där på. Så åker allting in. Ska det göra? Bra. För vad vi behöver göra... Oh,
Vad behöver vi göra nu? Det är att vi behöver accelerator carden 34-5. Fick jag det. Varför gör vi så här för? Så. Vi har ju den här ju. Mitt framför pallet har vi den. Och den här full där. Bra. Fel. Så. Där. Där var den. Och då går det mycket fort. Jag kollar här uppe. Rupp, så är det bara smack. Och medan den töms så ska vi göra en sån här. Wireless. Wireless. Thingy-dingy-dingy. Den där. Och då behöver vi göra en sån. Vi behöver göra sån här. Och det kan, hur många var det vi skulle ha? 8. 8 va? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi behöver göra sådana här fluxdust. Dust. Och då har vi dem. Och då kör vi 100 på dem. Start. 14. Så då har vi den där. Wireless. Då ska vi se. Den. Den. Och den. Hur många sådana energy cell hade vi gjort? Cell 6 stycken. Vi behöver ha 2 stycken till. 2 stycken till. Wireless. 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 Den där. Den. Så. 7. 8. Bra. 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 Så. Så. Bam. Den. In. Där. Och så. Så har vi sån. Och så gör vi en sån. Och då har vi där. 3 stycken. Vi har säkert redan såna. Gjorda. Då har vi den så. Och sen gör vi en sån här. Och hur gör vi den där då? Hej på dig då. Det var inga problem alls. Så. Igen. Där. Boom. Så. Bam. Där har vi dig. Och den laddas upp. Vad vi nu måste göra. Det är att vi måste lägga den här. I den där. Så. Storage energy. 100%. Den är länkad till vårt system. Men. Wireless out of range. Och det är ju självklart. För att vi kan ju inte koppla upp något trådlöst till något som inte har någon trådlös antenn. Så då behöver vi göra en... vi skulle haft en sån här fluid terminal, wired fluid terminal. En sån här som var till allting. Essentia, gas... Den här är ett cool essentia. Om man håller på med Formcraft så kan man laga all essentia i ME-systemet. Och det är rätt jäkla coolt där. Istället för att ha en massa med de här tankarna som man har i Applied Energy. Inte Applied Energy utan... vad heter det? Jag sa ju det nyss. Ni vet vad jag menar. Ni vet vad jag menar. Applied Energetics. Då ska vi se. Vi ska ha en antenn. En antenn. Och vad har vi den? Wireless receiver. Har vi någon antenn här? Där var det. Level är mitt. Den ska vi inte ha. Det är inte den. Har vi den? Det ska vara som en som man sätter på... på själva kablarna. Wireless. Eller är den sån? Nej. Det kan det ju inte vara. Det måste ju vara något helt, helt annat. Eller hur? Du! Matter Cannon. Vad är det där för något? Där har vi den. Wireless Access Point. Så vi behöver göra en sån här till. Boom. Wireless access punkt. Den. Och där. Jag tror vi ska ha allting nu. Då har vi en sådan. Och sen har vi allting här. Tackar. Det gick fort. Den här sätter man där man vill ha den. Så jag tänkte att. Kan vi inte bara ta bort dig? Tack. Om vi sätter dig där uppe. Boom. Device online, oh yeah. Så kan jag stå här borta nu, bam, få upp hela mitt inventory.
Det här är så bra. Jag kan stå här borta. Boom. Och då är frågan, hur långt räcker den här? Kan jag stå i hela min bas? Kan jag stå här till exempel? Nej, wireless out of range. Och då finns det ett sätt man kan göra detta. Wireless. Oh yes. Då kan man lägga in sådana här. Wireless boosters. Ender dust. Och då ska vi se vilken är bästa sättet att få sådana. Mm, det borde ju vara att göra så här då. Den där, kan vi ta bort dig eller? Nej, kan vi inte. Det går inte. Så, den får vara där då. Då gör vi så här istället. Vi tar en sådan. Lägger dig i en pulveriser. Jag hade redan en sån där. Nej, vi lägger den i en macerator. Så borde den massera den. Jättefint. Och då undrar ni, varför la vi inte den i en i en crush istället? Det hade gått jättefort. Ja, jag vet inte. Jag tyckte maceratorn skulle få jobba lite. Helt enkelt. Mm. Så, då har vi den. Där, ta den där. Kom igen. Där, bam. Så. För då kan vi göra så här nämligen. In med den där. Ta bort den så. Den lägger vi så. Och den lägger vi så. Och så gör vi så. Och kom ihåg, för processing pattern, inte vanligt. Och sen går vi till... nej, har vi ingen... Det här, är den sån förresten? Nej, det är det inte. Har vi ingen crusher här? Vi har ingen crusher här. Vi har ingen crusher. Vad gör vi då? Jo, vi hämtar en crusher såklart. Den till exempel. Bam. Så, tackar. Var så lite så. Den här vill jag ju då ha här. Så vi behöver ha en importbuss. Nej, vi ska ha ett interface. Interface. Där. Tackar. Så vi sätter den. Kan vi ligger något i de här? Nej, men i den här så ska vi ju då ha den. Och där har vi en import bus. Vi behöver ha en import bus till. Import. Där. Bam. Och vi behöver ha accelerator card. 1, 2, 3. 4. 4. Så. Bra. Där, import, bam. Så, de här har bara accelerate carden. Boom, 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 boom. De där, jag glömde lägga ner dem där nere va? Mm. Nej, jag skulle ha dem där bak. Men vi behöver ta det. Så var det. Mm. Då ska vi se, då har vi den där. Vi har så. Plocka ut alla de här. Så, plocka ut dem så. Då ska vi se. Eject on, output dark blue. Är det dark blue detta här nere? Och så energy också. Jag kollade till strömmen förresten också. Vad har vi? De då. Där. På det nya stället. Och den är fyllt upp. Så vi har hur mycket ström som helst. Så då. Om vi nu lägger en sån där. Vad händer då? Autosort. Disable upgrades. Speed och energy. Disable. Low. Visst tusan stod att man kunde köra såna där i. Ender. Dom. Nej. Ender. Oh, Ender Pearl. Dust. Wireless. Dom. Vad har vi här? Ender Dust. Grindstone har vi här. Vi har Centrifuge, Macerator, Pulverizer. Om vi pulveriserar en Enderpearl då. Sagmill. Crush. Ah, oh, det är en sån crusher. Rock crusher. Ja, men vet ni vad vi gör då?
gör vi så här att vi gör så, ta ut dig därifrån. Stopp. Boom, boom, boom. Där. Så. Booyah. Där har vi Smeltery Furnace Pulverizer. Här. Bam. Du åker in där. Så. Nej, inte den, men den. Däremot. Så, nu ska ni se. Vi behöver göra dust. Och då fick vi upp den där. Så då tar vi 100 sådana. Start your engine. Kolla här nu. De borde väl. Varför åker de inte ut för? Vad är importen? Den är bak. Strange. Fick vi 37. Ah, skitsamma. Vi fick i alla fall några sådana här som vi behövde ha. Då ska vi se. Wireless. Dom. Sådana har vi, sådana har vi, sådana har vi. Så då bara kör vi på sådana här. Jag vet inte hur många vi ska ha. Men ju mer man har, desto mer ström går det åt. Och de lägger man i här. Då ser ni, den drar nu 16 RF per tick. Range 16 meter. Så lägger vi in en sån. Då ökar den till 17. Där. Så vi lägger in där. Så 378, 197 meter. Perfekt. Det innebär ju att vi kan hoppa upp här. Jag tror vi till och med vi kan flyga bort här till Whippet. Här. Gå ner till hans inventory här och bam! Så får vi upp vårt inventory. Visst är det snajsigt? Visst är det snajsigt? Så jäkla bra. Oh, vad var det? Är det en häst? Det var en häst. Så då kommer vi åt hela vårt inventory. Så är vi hemma hos UFO till exempel. Så behöver vi inte ta med oss grejer. Utan vi kan springa in här. Hopp! Och sen är vi här. Hallå UFO! Bam! Så kan vi ta grejer där. Pshup! Eller ta grejer. Vi kan ge han grejer utan att behöva ta med oss det. Då kan vi plocka det direkt från vårt inventory. Fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt. Bra! Oh, så är det faktiskt. Då ska vi se. De där, vad hade vi där innan? Hade vi någonting där? Nej, vi tog bort dem. För de ställde ju bara till jäkelskap. Där är vi potäter. Då har vi dem. Hur mycket såna här ull har vi förresten? Vi har rätt mycket ull här va? Mm-hmm. Så då kan vi ta den här. Skicka in allt ull vi har här. Mm-hmm. Så då kan vi, när vi är här uppe, så kan vi slänga in massor med grejer som vi inte behöver här ens. Den, inte den, inte den, inte den, inte den. Oh, satte vi tillbaka den? Nej, det har vi inte gjort. Det har vi inte gjort. Så, och så tar vi ullen. Boom. Boom. Och så kastar vi ut att. Självklart. Självklart ska vi kasta ut att. Varför inte? Så. Finemang. Så den är grym. Nu har vi trådlös tillgång till vår vårt EMI-system. Och då ska vi se. Har vi någon concrete? Det har vi. Bra, för då kan vi laga den. Tjup. Så. Fint. Den här ligger också dra ström. Så vi skulle faktiskt kunna stänga av dig. Så. Ingen mening, för vi får ju ingen. För om vi tittar här nu. Jag var tvungen att klippa där. För i bakgrunden här nu så drog det igång en stream på Twitch i webbläsaren. Mm. Det var faktiskt XP Crafter som drog igång sin stream. Ja, fasen. Ja, vad har hänt här? Ja, det ser korrekt ut. Ja, där ser också korrekt. Ja, men då har vi i alla fall trådlöst sånt i det här. Vad är det mer vi ska göra? Den här är ju klar, så då ska vi kika. Frågan är om, vad händer om vi gör så här? Jag vill testa en grej. Jag vill testa en grej innan vi gör någonting. För då kan vi skicka in enderpärlor där. Om vi har en
Tesseract. Tesseract den. Så. Och sen har vi en item. En sådan. Där. Och så sätter vi den så. Den ska åka in där. Insert. Ja. Sen tar vi den här. Sätter över det. Så hoppar vi ner den här. Extracta utan någon signal som alls. Så då lägger vi in en sådan där. Vad händer då? Den här ska ställas in också. Den ska till... den ska till pipelinen. Så. Oh. Varför händer ingenting för? För den ska ju bort till den som i sin tur har en import pipeline 779 receive only. Ooh, tusan hände med min röst. Receive only blocked, blocked och den ska vara send only. Kolla! Så om vi nu tar ett en vi tar ut äpplen. Vi har 78 äpplen. Och så lägger vi in äpplena här. Så ska de börja trilla ut, va? Eller? Eller tog jag ut den innan? Eller är det de här som är såna? Åh! Vi ska se. Eller är inte den 11? Receive only import bus. Och så ska ni faktiskt in. Hur ser det ut med äpplen? Vi har 78 stycken kvar. Eller fortfarande. Extract. Insert. Disable. Extract. Vi gör så då. Vi tar något annat. Vad ska vi ta? Barrel. Har de output? Nej, det har de inte. En hopper då? En hopper borde vi kunna skicka rakt in i den här. Kan vi sätta en hopper rakt in på den? Ja, det. Och den i sin tur... Extract, always active. Och då borde du gå in där. Insert, grön. Output, channel, signal color, red. Pipeline, send, only. Alltså jag får inte till det här alltså. Jag får inte till det. Men vi ska i alla fall innan vi avslutar dra bort till farmen. Vi kommer ju för tusan av oss här nu. Vi skulle bygga lite på huset. Men det får vi göra nästa gång då. Och så ska jag bygga lite på off-cam också. Men nu ska vi skicka in lite grejer i den här i alla fall. Så. Vad har vi här? Grejer har vi där. Nu ska vi se. Får vi något huvud här nu då? Det är jag som tar alla grejerna här ju. Så, vi kan kasta ut dig. Jag tror inte vi kommer åt den härifrån, va? Nej, vi är ju en helt annan dimension. Visst är det så. Visst är det så. Kol kan vi kasta ut. Så. Nu ska vi se. Får vi några grejer i den här? Här får vi. Enderpärlor får vi. Bra. Då kan vi dra oss hemåt. Ben. Det är en new thing. Det vi skulle kunna göra kanske. Det är att vi. Alternativt att behålla. Nej, vi ska ha kvar. Men kolla här ska ni se. Kolla här. Vi gjorde ju den här strömmen. I förra avsnittet. Och då var det någon som kommenterade. Ja, men de sitter inte ihop. De här. Men jo, det gör de. De sitter så här.
Och grejen är att när de sitter ihop så här, så strömmen som går från den skickas till den eller till den. Och till den här och till den här och till den här. Och där vi har Tesseracten någonstans där under kommer få all ström rakt in i sig. Det är rätt bra. Och då har vi den här, så då har vi ingången här. Om vi nu tittar här, den här får så mycket ström så vi har 3,2 miljarder RF. Jag tror det är 3,2 miljarder RF som vi kan använda. Vilket vi också gör här nere, men jag tror inte vi den producerar någonting eller någonting nu. Jag tror faktiskt vi kan komma in här. Om vi gör så där och sen gör vi så. Boop. Så. Den här går ju på mainlinen, vilket är den där uppe. Går in i sawmillen och den har ju ström. Och det är fantastiskt. Det är ju fantastiskt. Det är som man blir tårögd faktiskt. Det är som man blir tårögd. Så, då ska vi se. Ska vi sätta vår spawnpoint här kanske? Så. Ja, yeah. Hörni, glöm nu inte trycka en fet tumme upp. Glöm heller ej att kommentera och prenumerera om ni inte redan gör det. Mm. För, ja, jag vet inte varför jag skulle säga så. Men, kommentera och prenumerera om ni inte redan gör det, så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!